Sebastian Modin, du stavar ditt namn med Z. Varför det egentligen? Ja, det är för att fråga mina föräldrar, tror jag. Alltså, jag tänker inte på det så mycket, men det är klart att jag tycker det är väl... Det är ändå kul att sticka ut lite. Och visst har han stuckit ut. Ett av våra främsta paralympiska hopp i Pyeongchang. Sen tidigare 2 paralympiska silver och 2 brons från Sochi och Vancouver. Men guldet är det som hägrar nu. Både för honom och det tajta landslagsteamet som så målmedvetet den här säsongen jobbat kring Sebastian Modin. För mig känns det viktigt att kunna liksom stabilisera mig på en hög nivå. Att kunna vara med i toppen varje dag på något sätt. Det är dit jag vill nå. Förut har jag varit så att jag varit bättre när det exempel har varit mästerskap och jag får spetsa till mig formen och sådär inför några speciella tävlingar. Men att hitta den här, att kunna vara bra liksom, ja, en regnig tisdag liksom. Sebastian Modin, det är en otroligt duktig idrottare. Han är väldigt seriös i sin satsning samtidigt som han är en väldigt duktig idrottsman. Han bryr sig om sina medtävlande och alla som finns runt han på laget också. Sen så är han ju otroligt framgångsrik helt enkelt, så det är jättekul att ha med honom. Väldigt smart kille. Skön. Tjuvrolig. Med glimten i ögonen. Men en riktig tävlingsmänniska. Tycker inte om att förlora. Hans bästa sida skulle jag säga är egenskapen att kunna gå in i bubblan och ha en väldigt stor medvetenhet över allt. Allt ifrån hur man kan memorera banor och besikta banor trots att han inte ser, så är han en av de åkare som imponerar mest på mig. Du är den viktigaste under själva loppet. Hur fungerar ni två ihop? Vi tränar väldigt mycket tillsammans, så vi måste hitta en person som är och ett samarbete som fungerar väldigt, väldigt väl. Jag är fruktansvärt nervös. De andra korsarna brukar skratta lite åt mig, för jag står alltid och trampar och studsar runt och byter plats på stavar och sånt där. Så att, jag tycker det är otroligt spännande när han kör. Bra killar, stort och fint upp i hela vägen här. Jobba, jobba, jobba! Här vet du att han är på G? Han är lite bitsk. Han börjar fräsa lite sådär och då vet man att nu är han laddad. Då är han lite på tårna. Paralympics är ändå någonting som är... Alltså det är så mycket större för oss jämfört med hur jag tror det är för vanliga idrottare. För jag menar, om de har OS så har de ändå ett VM, men vi har ju inte det. Alltså det är Paralympics som är absolut största. Och så har vi VM och då är det 100 personer och tittar och det är kanske media från samma land och det sänds på YouTube ungefär. Det är jätteviktigt att ha med en sån stjärna som Sebastian som kan faktiskt visa att det går. Att även om man har en funktionsnedsättning eller en synnedsättning eller vad det är, så kan man lyckas. Och det är otroligt viktigt för de som kommer underifrån. Alla som är här liksom har något funktionshinder, att det är ännu viktigare att man har en kropp som är stark och fungerar för att man ska kunna leva ett så vanligt liv som möjligt. Och det tror jag är en sak som jag är väldigt, om man säger, tacksam då, att jag har upptäckt idrotten och förstår hur himla viktigt det är.